Tjena och välkomna till Grabbhäng. Den här gången ska ni få följa med oss när vi sätter upp och recenserar en Amok Draumer 5.0 hammock. Hej! Då har vi äntligen beslutat oss för att köpa in en ny hammock. En Amok Draumer 5.0. Det vi märkte förra gången vi var ute och paddlade kajak, som ni kanske minns, så låg vi väldigt böjda och vi tröttnade på det. Så att vi beslutade oss för att ligga på marken istället. Det var betydligt skönare att ligga plant. Med den här hammocken däremot så kan man ligga plant enligt recensionerna. Man kan även ligga på sidan och det ska vara en betydligt skönare upplevelse. Amok Draumer 5.0 med tillhörande tarp och ett liggunderlag som hör till. Nu slår vi upp hammocken så får vi se hur det här blir. Där, då har vi spänt upp hammocken mellan träden. Så nu är det bara in med liggunderlag. Så, nu är liggunderlaget på plats. Nu ska vi vara dit med såna här stänger som vi fäster i huvudända och fotända. Det är för att få upp lite vinkel där. Ja, det har ju varit lite knixigt att ta sig i och ur hammocken, men med lite träning så tror jag att jag får till en teknik nu som känns ganska bra. Och det är att rumpa så nära mitten som möjligt så att balansen blir korrekt. Jag ska ge ett försök här, så ska vi se hur det blir då. In från sidan, rumpan nära mitten. Få hjälp av remmarna. Och så, så. Betydligt lättare den här gången. Ja, men det här var ju väldigt bekvämt måste jag säga. Det blir en fåtölj. Ja, det enda man behöver göra är att spänna de här remmarna som sitter här på sidorna. För att få till ett ryggstöd. Och för att sänka fotändan så drar det i remmarna här nere. Lite trixigt första gången, men jag tror man blir van. Vi provar myggnätet tänkte jag, som sitter här uppe. Men först börjar vi med fotändan tillbaka. Och även där. Och där. Det är otroligt smidigt med ett inbyggt myggnät här också. Lätt att få på, smidiga dragkedjor. Ja, jag skulle nog säga att det här är en komplett hammock. Än så länge. Den behöver testas i fält såklart. Jag provar att sova på både sida, mage och rygg. Och jag måste säga att det är överraskande bra. Överraskande bekvämt. Jag ser fram emot sommarens paddling. Sista etappen då, det är tarpen som följde med här. Anpassad speciellt för hammocken. Sammanfattningsvis, Amok Draumer 5.0. Jag skulle säga 5 av 5 kajaker. Allting är väldigt exakt. Det går väldigt snabbt och smidigt att smälla upp den här hammocken. Och jag tror att
man ser att övning ger färdighet. Så att efter några gånger då tar det nog inte många minuter innan man har ett fullgott camp. Det riktiga testet kommer nu i sommar. Då får vi se vad hammocken går för. Tack för den här gången. Gillade ni videon så lämna gärna en tumme upp. Har ni några frågor angående hammocken eller något annat såklart så är det bara att ställa det i kommentarerna. Annars så hörs vi i nästa video. Tja!